dang. Jag är Nils Holgersson. Det är jul på Boomerang. Strax blir det julkalender med fryst anka. Kommer Nils hitta Mårten igen? Var är ni? Åh nej. Och sin hatt. Se det om en liten stund. Mårten, fort! Det var nära på. Nej! Ding ding dang, boom boom bang. Det är jul på Boomerang. Flyg med i Nils Holgerssons julkalender. Det är ett nytt avsnitt varje dag. Idag klockan 4. Bara på Boomerang.